Vill du berätta vad vi ska göra då? Nu ska vi se koppla. Hur många var det? Sju? Sju knallraketer. Med två tomtebloss. Det ställer mig så man kan se det också. Trampar på en blomma och sånt. Här är vi bra så va? Så är det 9 minuter på mig att filma. Ja. Jag får det plats någonting. Ja men ta det. Vi tar någonting. Tänder vi eld. Var det 7? Ja. Det fungerade!